ni hala vår kärn. Kung från södra ögon. Kung på en... Nej, ni ljuger du allt. Nej, jag bråste sjön och försvann. Men då har jag en kroppat. Nej, tänk mig. Har Sven Nilsson gesehen? Nej, han har flög i land på rö. Och då blev han kung. Ingen Mama und ingen Papa. Rutsch mal ein kleines bisschen weiter, so ein kleines Mädchen hier sitzt. So. Hehe, höre ich. So, nun geh mal hin zu Pippi. Nun geh mal hin. Na, guck mal, die setzen sich hier alle hin, die Kinder. Setz dich auch hin. Setz dich hin. Opa bleibt hier. Felix, komm her. Ja, mal ein bisschen helfen. Und Mika ist jetzt unser Mutteraffe. Guck da hinter dir. Da kommst du noch her. Guck mal, hinter. Dreh dich mal um. Oder hast du ein bisschen... Oh ne, jetzt warte mal, jetzt musst du Amelie vorbeilassen. Hier bin ich. Ein Kletteraffe. Pass auf, bleib unter ihr, falls sie abrutscht. Warte mal, Mika, bleib mal. Weil Amelie ist hinter dir. Ja, deswegen habe ich gesagt, du sollst stillhalten. Beide Arme. Die Arme erst, Oma. Du musst doch Mama zeigen, dass du keine Angst hast. Na komm, geh hin. Tut dir doch nichts. Geh hin. Guck mal, die ganzen Kinder gehen zu ihr. Soll ich mitkommen? Ja, wir gehen mit Opa mit. Oma muss auf Mika aufpassen. Oma muss auch bei Mika bleiben. Das, so, komm. Nee, komm. Komm. Na komm, ganz schnell. Ganz schnell. Die Kinder lachen dich ja aus. Das ist hinter dir. Eller ring till växeln igen så svarar man. Det är bara så. Så säger vi. Vi kan ställa en fin.
Hast du ihn gesehen? Da gehen wir von aus dem Bild. Wir är de två poliserna som finns i den här stan. Vi står och sköter om trafiken hela långa dagen. För här finns inte många bovar, det är visst och sant. Men får de se oss kommande så skriker de sådant. Så ja. Se att här kommer en kvinn och ett lag och ett kvinn. Då svänger alla bovar och gömmer sig någonstans. Åh, så ja, ja, så mycket. Ser du någonting? Vet du vad, Klang? Det var alldeles, alldeles mörkt. Hallå? Hallå? Ja, vi är lika fullständig, poliser. Det är det bästa jag vet. Ja, så ja, det var ju trevligt att höra. Jag är nästan varmt ändå. Oh, hörru du, flicka lilla, är det du som är Pippi Långstrump? Tvärtom. Vabbä? Jag drömmer på stan! Ja, så jag drömmer, snälla, en måste ursäkta oss då, vi går fel! Va? Nu blir det mannen, kom bara! Vänta, men snälla Kling, tänk lite här. Tänk. Ja, just det. Nu var du rolig, va? Där borta. Hörru du, Pippi Långstrump, vet du varför vi är här? Ja, för att ni var med och leka! Ja. Kom och ta er! Nej, vi ska inte leka, hörru du! Men var inte ledsen för det, för vi ska komma till... Ta henne! Varsitt håll. Ja, smart. Jag tar det här hållet. Du, jag med. No. Nej, jag tar andra hållet. Verkställ! Här! Om jag frågar, säg till dig låta! Vad är hon då? Jag vet inte. Var är inne? Var är inne? Var är inne? Småla? Nej, i lådan. Lådan! Tackar. Du barnen är på vår sida. Ja, vi ska det. Sådär nu. Pippi Långstrump, där kan du ligga tills du blir mjuk. Bra. Men du, lyssna på det här. Ja. Ska du med till barnhemmet eller ska du inte?
sag mal guten Tag. Da, das so. Guck hier. Hier, hinter dir. Geh doch mal hin. Ach, nee. Sie noch eine nicht? Nee, sind so einige, glaube ich. Komm, komm mal, guck mal, da. Jetzt sag mal, jetzt sag Pippi mal guten Tag. Komm, komm, nun zeig, dass du, nun zeig mal, dass du keine Angst hast. Komm, geh mal ganz schnell hin, ich stehe jetzt alleine. Geh mal hin. Na komm. Ja, von da. Sag mal, sag mal, hier, hier. Sag mal, hier, hier. Komm, ja. Hm? Die traut sich nicht. Die traut sich nicht. Komm, komm. Nee, das war eben Pippi, die hatte ich im Nacht gespritzt. Thank you.